Då har vi 30 sekunder på den här banan. 30 seconds left of round 2. Mitt igen! Ja! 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 Ja!
hänger med statistik så att jag helt kommer ihåg mig. Domarna är rörande överens om vem som har varit den bättre. Segrarna med domarsiffra 3-0. Winner by unanimous decision. Kristoffer Schenke, Peter Estelén. Du fick slita på segern. Vad var taktiken? Vad är styrka som MMA-fighter? Ja, det är fint som basket. Ja, det gjorde jag. Det stort grattis. Grön insats. Jag får blommor också. Får hem och fira. Jag står här med Kristoffer Källgren från klubben Escalate. Vinnare av kvällens första MMA-match. Stort grattis. Tack så mycket. Hur känns det? Det känns bra. Lite ont just nu och trött, men bra i hjärtat. Vad hade du för gameplan? Gameplanen var egentligen att känna lite stående. Jag vet att han är bättre än mig. Jag gillar brottas. Så. Jag kände att jag vill inte få så mycket stryk. Han stod hårt, så jag tog ner honom. Så körde vi därifrån. Hade du förväntat dig det här? Ja, jag har varit lite tungt. Jag var sjuk i 3 veckor. Så det var första friska dagen egentligen. Så jag visste inte hur det skulle gå, men det gick bra till slut. Okej, stort grattis. Tack så mycket.